Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Och idag kör jag en tips och tricks för Sims 4 del 2. För jag gjorde en del 1 för ett tag sedan och den verkligen uppskattas. Så jag vill köra och göra en del 2. Men om du inte sett min kanal tidigare så heter jag Swedish Simmer här på YouTube och gör som sagt svenska Sims-videos. Och jag tycker verkligen att du borde prenumerera om du inte redan gör det, för jag har lite kul planerat framöver som jag tror att ni kommer gilla, så prenumerera gärna. Och ja, det är typ det jag har att säga innan. Så jag tänker bara prata lite nu och berätta lite olika tips som jag har till er. Väldigt enkelt. Men först tänker jag gå igenom vad jag kommer visa i den här videon. Och det är följande. Jag kommer visa mina favoritkortkommandon i Sims 4 gameplay. Jag kommer visa mina favoritfusk. Jag kommer visa vart jag köper mina Sims-spel. Och så kommer jag ge lite tips till er som inte får galleriet att funka. Så jag hoppas det låter bra för er. Nu kör vi igång med videon. Och vi hoppar rakt in i Sims. Okej, vi är inne i Sims. Och först då mina favoritkortkommandon. Och jag tycker att vi går in i byggläget, så ska jag visa det första som jag faktiskt tog upp i min förra tips och tricks video. Men jag tycker att det är värt att nämnas igen. Så jag ska bara gå ner lite här och hjälpa. Inte så mycket. Ja, så här brukar det då se ut med alla de här rutorna som finns, men det är något jag inte brukar gilla att spela med personligen. Alla får ju tycka olika. Vissa kanske tycker att det är lätt. För då kan man räkna ut hur stora rummen ska vara med de här rutorna eller något. Jag vet inte riktigt. Men personligen tycker jag bara det är störande när man försöker bygga någonting och det är en massa rutor i vägen. Så den tangenten jag använder för att få bort de här rutsystemet är då G. Så jag trycker bara på G och allt försvinner superlätt. Mitt nästa är också, har jag säkert nämnt förut också, men det är M. Trycker man på M så kommer man direkt till menyn istället för att behöva använda telefonen eller trycka på åka eller något liknande. Det är i alla fall det jag använder hela tiden, så det gör Sims-livet lite enklare. Så de två sista kommer till när jag vill ta någon bild på någonting. Så om vi till exempel går fram till mina simmar här, så säger vi att jag skulle vilja kanske ta en bild på dem. Med det där roliga ansiktsuttrycket till exempel. Då använder jag först tangenten som... Jag fick googla här för jag hade ingen aning. Men det verkar tydligen som den heter tab. Det är i alla fall två pilar. En åt det ena hållet, en åt andra hållet. Jag tror den heter tab i alla fall. Jag fick googla. Men först använder jag den för att få bort allt runt omkring. Så att bilden blir mer klar och inte så mycket grejer i vägen, som man liksom ser vad det är man tar kort på. Och för att ta då bilden använder jag tangenten C. Så där. Då kommer det upp att bilden är tagen, och så kan jag också nämna att vart hittar du då de här bilderna? Jo, först går du till ditt bibliotek, du trycker på dokument, en flik som heter Electronic Arts. Sen väljer du då Sims 4 och sen ner till skärmbilder. Jag hoppas jag var tydlig nog, men det är i alla fall där alla de här bilderna kommer. Genom att du trycker på C-knappen. Men ja, jag tycker att vi går över till mitt nästa tips som har med fusk att göra. Och det är väldigt enkelt. Jag kommer inte rabbla igenom massa fusk i den här videon, utan jag kommer först upp fuskrutan. Och sen mitt tips då är att skriva in help. Eller hjälp då, men på engelska. Då kommer det upp massa olika fusk här nedanför som ni kan se. Och det är väldigt enkelt, för man kanske vet något fusk men man bara kommer inte ihåg hur det stavs eller något. Så det är väldigt lätt att bara kolla här. Så står de här populäraste fusken här. Väldigt enkelt. Sen är det bara att skriva det över och man kan använda fusket helt enkelt. Ja. Det var nästa. Så nu tänker jag att jag kommer gå över till Orgin och visa er vart jag köper mina Sims-spel. Okej, vi är då inne här i Orgin, och för er som undrar hur jag kommer hit, så istället för att gå in på internet brukar jag bara
Här har jag då mina spel. Det är här jag startar mina spel. Men istället så trycker jag på butik och då kommer jag hit till Origins hemsida. Jag kanske uttalar det fel, men ni fattar. Så det är i alla fall här jag brukar köpa mina Sims-spel när jag bestämmer för att köpa mig någonting. För att jag tycker att det är helt klart enklast. Både för att det du köper kan du välja att få det nedladdat direkt. Så du behöver inte vänta på ett paket eller något liknande. Vilket jag tycker känns väldigt smidigt. Så att du får hem en kod. Eller, nej det får du inte. Ja, men du köper helt enkelt spelet här. Och sen så kan du ladda ner det direkt till ditt spel och spela på en gång. Jättesmart. Men en annan grej också är att Origin ofta har väldigt bra reor. Sims är dyrt, tycker jag. Jag tänker så här, 379 spänn. Jag tänkte att jag skulle betala så mycket för ett spel. Därför gillar jag att vänta på reorna. Personligen skulle jag säga att de här som kostar 99-199, det blir inte så ofta rea på dem. Så att det vet jag inte om man borde vänta på om man gärna vill köpa något. Men de här som blir dyra och själva Sims base-gamet också för den delen, går det att få till bättre pris om man väntar på reorna. Det kommer reor ganska ofta på till exempel Origin, men säkert på andra hemsidor också. Men jag vill bara säga det att jag tycker verkligen att man borde tänka till lite om man känner att man inte riktigt har råd att vänta på reor, för att det kan komma riktigt bra erbjudande på mycket billigare spel. Eller på mycket, ja, så att man behöver betala mindre helt enkelt. Eftersom Sims då är ganska dyrt. Men nu tycker jag att vi hoppar över till mitt sista tips för den här videon. Okej, nu är vi inne här på mitt konto. Så att man bara trycker på mitt konto och typ ändrar inställningar eller något sånt. Det är ganska enkelt att komma hit. Men varför jag är här då? Jo, för att galleriet. Det här har jag hört. Jag är inte 100% säker för att det inte har hänt för mig. Men vad jag har hört och sett och så tror jag att det funkar så här. Att galleriet har en viss åldersgräns. Fråga mig inte varför den här åldersgränsen finns. För jag har faktiskt ingen aning. Och jag tycker väl inte att det att galleriet i Sim skulle vara olämpligt eller något sånt. Eftersom galleriet, för er som inte vet, det är då där man kan ladda upp sina simmar och hus. Också där man kan ladda ner andras simmar och hus. Så att varför det då är åldersgräns på det här har jag ingen aning om. Och jag har heller inte en koll på vilken ålder det kan vara. Jag gissar på att det kan vara runt 18, 16, 15. Jag är inte säker vilken ålder det är. Men är det så att du inte har tillgång till galleriet och att det kommer upp något annat där galleriet egentligen borde vara, så är det här troligen anledningen. Det kan också vara att du inte har någon internetuppkoppling. Det kan vara en annan grej. Men troligen så har det med det här att göra att du är för ung. Vilket jag som sagt jag förstår inte här. Men då för att ändra det här går då in på ändra grundläggande information. Och här då har jag ju tagit bort allt mitt för att jag inte vill ju ge ut mina uppgifter och sånt. Men då här på när är du född, det är här man ändrar det helt enkelt. Och då skulle jag rekommendera att om du har yngre ålder och inte kommer in på galleriet, så skulle jag rekommendera att fråga dina föräldrar om du kan använda deras födelsedatum eller något syskon eller något liknande för att då få tillgång till galleriet. Så ja, ni får kommentera om det här tipset funkar för er då. Det skulle göra mig jätteglad, för jag har fått lite kommentarer från er som sagt att det inte funkar att få fram galleriet, och jag hoppas verkligen att det här tipset hjälper er då. Men det var alla tips för den här videon. Jag hoppas att ni tycker om den. Ge gärna en tumme upp och kommentera vad ni tycker i kommentarerna. Så ses vi i min nästa video. Hej då!